Anna Erika Ahlström. Vill du ta Per Niklas Fredrik Pettersson till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Per Niklas Fredrik Pettersson. Vill du ta Anna Erika Ahlström till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Jag, Per Niklas Fredrik Pettersson, tar dig Anna Erika Ahlström nu till min hustru att dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Jag, Anna Erika Ahlström, tar dig Per Niklas Fredrik Pettersson nu till min man att dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. För knappt en tiotal år sedan någonstans, lite styrt, så träffade Erika Niklas. Och det är ju här då som man som far säger man förlorar en dotter och man får en son. Men när Niklas kom in i vårt liv så faktiskt så hjälpte han oss jättemycket så att vi också fick tillbaka vår dotter. En underbar svärson är Niklas. Så lugn, så trygg, så snäll, så duktig. Men jag kan stå här och räkna upp hur många superlativ som helst. Det finns hur mycket superlativ som helst och beröm som han. En fantastisk svärson. Kära brudpar, du Erika, gör klokt i att uppföra dig i det här äktenskapet. Och du, Niklas, har verkligen haft en välförtjänt tur. Du har lyckats få min lilla syster trogen. Hon är något alldeles extra. Ta det bara på varandra. Det trodde jag väl aldrig för att jag en dag skulle säga det här när vi var små och du jagade mig med knivar.